Hejsan guys, välkommen tillbaka till en ny video. Välkommen till på TV, min sista tryout-video. Forever, det blir en tryout och Smite Challenge. Del 36 och den sista för alltid. Ja, för jag inser att det var inte jätteroligt. Nej, men vi ska fira med att avsnitt 36 förra gången som vann jag. Jag vunnit tre gånger och förlorat resten. Ja, men nu kör vi. Den kommer det jättelångt. Och jag är på här. Nu kör vi. Jag hoppas jag vinner. Jag hoppas jag alltid. Vi tar ett litet glas mjölk. Nu kör vi. Och videon är länkad i beskrivningen. Nu kör vi. Okej. Funnimals. Ja, en hund. Okej. Oh shit. Det är inte ens kul. Okej, det var inte kul. Det ska vara animal-avsnitt. Super funny animals där inte. En katt. Okej, en katt som försöker klättra upp. Och innanför fönstret. Jag känner att jag kommer nysa vilken minut som helst. Oj! Okej. Okej. All right. Det är inte jättekul att titta på det här, säkert inte. Men det är roligt. Jag själv gör det, men det är inte så kul att titta på det här. Nej. En igelkotte. Det är musik i bakgrunden också. Alltså min näsa är jobbig. Va? Okej. Det är inte ens kul. Det är för lätt. Det är too easy. Det var inte så jättebra. Så, det gör jag ibland när jag inte förstår. Ibland är det tråkigt. Okej. Det är för lätt. Det är inte ens kul. Och impossible, det här är inte impossible. Okej. Det är en fett lång video och jag är klart nästan halvvägs. Ja, vi är på 3 minuter typ. På att titta på den här videon. Ja, den här videon är som 4 minuter. Yes. Okej. Jag skojar bara. Oj, gud vad kul. Nej. Det är inte kul. Jag har så torr humor så att jag skrattar inte så lätt. Va? What the heck? What? Really?
Nej, jag såg att det är tråkigt. Skulle det här vara kul? Nej. Easy. Ni ser att jag skrattar inte så lätt nu som jag gjorde förr. Det är jag som är tråkig. Ibland gör jag. När det är tråkigt. Alltså att köra en trunklapp, det är jättetråkigt. Det finns ingenting att skratta åt typ. Plus att det är deppigt väder ute. Nej, jag kommer vinna, det för lätt. I have stone face. Och jag minns att jag har kört en trunklapp med, ni hade skumtomtar i munnen. Men det kommer aldrig komma med vatten. Trunklapp med water, det kommer aldrig komma. Nej. Hundmat. Eller? Ja, men det var hundmat. Det ser ut som något snacks jag brukar äta. Eller någon fling jag brukar äta, typ. Det är kul. För jag gjorde ju allt så här. Men det gör jag inte nu. Nej. Okej. Tiger Funny. Någonting med att den här kanalen heter Tiger Funny. Men det är det inte. It's not funny. Ja, djurböcker. Med en katt. Jaha. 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 Okej. Nu gjorde jag ljudet. För att jag är uttråkad, för att jag liksom inte förstår vad det roliga är. Nej. Sen är det självklart lättare att hålla sig när det är deppigt väder, det regnar som bara den ute. Det gjorde jag förra gången jag gjorde från ett lapp på länge. Då regnade det också. What? Nej men. That was gross. What? Nej, jag fattar inte. Alltså ni kommer fatta när ni ser videon. Den är 10 minuter och 5 sekunder, vi har redan klart 7 minuter och 50 sekunder typ. Nu var det lite kul. Nu är det kul. Nej. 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 Han ska inte förlora. Nämma. Nej, är det en orm? Nej, nej. Någon gjorde så här. Nej, det är en orm. Nej, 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 det är inte kul, det är inte kul. Nej, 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 nej. Nej, bort med ormen, bort med ormen. Nej. Tänk om det är en huggorm. Alltså, jag tror inte det var det. Kom igen, det är för lätt. Okej. Okej, jag fattar inte den här humorn.
Vi är snart klara med det här, var för lätt. Skulle jag ge på min kanal så hade jag vunnit hela tiden. Ja. Nu är det bara autot. Autot ska för den här på den här videon. Ja. Eller? Det är något som kunde kvar. Ja, jag vann igen på denna Trine Clappers matchen. Tack för alla Trine på min YouTube-kanal. Tack så mycket för det. Det kommer inga fler. Nej, det var supertråkigt. Ja. Men jag vann igen. Woohoo! Aldrig mer Trine på min kanal. Det var svintråkigt. Ja, jag ångrar nu att jag gjorde igen. Ja. Ja, men det var det. Jag vann. Yes. Ja, men du säger gilla och kommentera. Prenumerera. Så blir det inte någon del som missar ni alla nästa video. Vi ses i nästa klipp. Hej då. Hej då.